Vi kan ganska enkelt gå ut i skogen och ta en titt på naturen där. Men när det gäller undervattensnaturen så är det få av oss som får chansen att bekanta sig med den personligen. Ofta är bilden som förmedlas av Östersjön och dess tillstånd ganska negativ, och det finns det fog för. Men det finns fortfarande olika typer av levande natur som det är värt att värna om under ytan i vårt speciella brackvattenshav. Speciellt för naturen i Östersjön är att här lever sötvattensarter och saltvattensarter sida vid sida och att artantalet är relativt lågt. Många arter lever nära gränsen för vad de tål vad gäller salthalt, och därför kan de vara särskilt känsliga också för små förändringar i sin miljö. Årstidsväxlingarna och istäcke påverkar också naturen under ytan på våra breddgrader. I norra Östersjöns kustvatten finns det flera olika typer av undervattensnatur. Bottentypen, alltså om det är frågan om till exempel sand, lera, sten eller berg, definierar långt vilka arter och hur den natur där kan finnas. En annan avgörande faktor är hur mycket ljus som når botten och ifall ljuset räcker till för växters fotosyntes. Vattnets grumlighet avgör hur djupt ljuset kan tränga och alltså hur djupt nere växter av olika slag kan leva. På större djup finns inga växter, men också där lever ett flertal olika ryggradslösa djur. Vissa nyckelarter bildar de habitat eller samhällen som är nödvändiga för att hela kustekosystemet ska fungera på ett naturligt sätt. Nyckelarterna bildar ofta tredimensionella strukturer som kan fungera som växtunderlag, skydd och föda för en mängd andra arter. Grunda vind- och vågskyddade områden i Östersjön har ofta mjuka sedimentbottnar och relativt rikligt med vegetation. Och bland de här växterna så finns det gott om djur. Det kan vara snäckor, musslor, insektslarver eller kräftdjur. Och sen brukar det ofta vara rikligt med fisk, framförallt mörtfiskar men även gädda och abborre. De här vikarna förändras ganska mycket under året. På vintern är det inte speciellt mycket växtlighet. Och sen så kommer det mer och mer under säsongen, och växtligheten är som rikast någon gång i augusti. Många av djuren kan vandra ut ur de här områdena om det är så att det finns risk att isen är så tjock så att den kommer nå botten. Och sen kommer de tillbaks tidigt på våren. Det finns bland annat de ovanliga algerna, kransalger, där det finns rödlistade arter, det vill säga ganska ovanliga arter som är hotade. Kransalger, det är grönalger som också kan då växa på mjuk botten, men de har inte riktiga rötter utan de har rotliknande rizoider som de kan rota sig fast med i sedimentbottnarna. Hoten mot de här habitaten är ju övergödning. Och det kan vara dels den stora övergödningen av Östersjön, men även lokal övergödning från det närmaste området som ligger nära viken. Och det är då tillförsel av närsalter som gör att man får en ökad mängd trådformiga alger och växtplankton som kan skugga ut den vegetationen som är på botten. Och sen så är det även anläggning av marinor och båttrafik och farleder som kan utgöra ett hot mot den här miljön, som förändrar växtligheten och även leder till förändringar i fisksammansättning. Det är viktigt för fiskens lek att de här områdena inte muddras, för det är viktigt att de har ett begränsat vattenutbyte med omgivande vatten. Om det finns någon form av undervattenströskel till de här vikarna så värms vattnet upp tidigt på våren, och det gynnar leken. Sen måste det även finnas undervattensväxter som de kan lägga sin rom på, så att inte rommen läggs direkt på sedimentbottnarna, för då fungerar inte reproduktionen. Om det går riktigt dåligt så kan det leda till att vi får grumligt vatten, får mycket trådformiga alger. Funktionen som lekområde för flera kustfiskarter
försvinner. Och vi kan även få förändringar i livet för sjöfågel. De här områdena är viktiga dels för att de fungerar som filter när avrinning från land når de här miljöerna innan vattnet sen kommer vidare till ut i havet. Och då kan växtligheten här suga upp en del av de näringsämnen som kommer från land. Man kan se att en sån här miljö mår bra om det är klart vatten och de har en rik växtlighet och en hel del fisk. De här områdena kan kartläggas på olika sätt. Dels så kan man använda sig av satellitfoto, flygfoto och även videokamera. Men vill man verkligen veta hur det ser ut i detalj så ska man snorkla eller dyka. För planering och förvaltning av kustmiljön så är det väldigt viktigt att vi kartlägger undervattensnaturen och analyserar effekter av mänskliga aktiviteter samt att vi tar fram redskap för att bedöma om det ser bra eller om det ser dåligt ut för att prioritera naturvårdsinsatser. Jag heter Malin Ek och jag är ansvarig för det här projektet, den här delen av Nannet som håller på att göra de här karteringarna här i Bromar. Och det här med att försöka få det att tas i bruk också, den här undervattensinformationen som vi samlar in. Och håller också på att jobba som dykare med det här praktiska karteringsarbetet här. Vad vi gör idag, så det är att vi har packat nu först sakerna i bilen och sen i båten och är på väg ut för att dyka. Så vi ska göra åtminstone ett par dyklinjer och kolla vad vi hittar där under vattnet. Nå, om man är ute och dykar eller snorklar till exempel i skärgårdshavet i Finland eller i Stockholms skärgård så finns det oftast ganska fina sandbottnar även om de är en marginal miljö, men dyker man lite djupare längs en sandbotten så stöter man ganska fort på en sån här vajande, vacker, grön äng full med fröväxter. Ofta ska man se spiggstim och kanske ett stim av kusttobis och någon abborre som är inne och äter och så vidare. Så det är en väldigt sån här lugn och vacker miljö med vajande långt gräs, kanske halvmeter högt gräs. Och de här miljöerna är så tillvida intressanta i norra Östersjön i våra skärgårdsområden att de finns så uttryckligt tydligt enbart på sandbottnar, öppna exponerade sandbottnar. Det finns ålgräs längs alla kuster i Skandinavien, från norra Norge, Island ner till svenska västkusten. De estimat vi har idag hur mycket ålgräs det finns i Skandinavien rör sig mellan 1500 och 2500 kvadratkilometer totalt. Och det är kanske svårt att omsätta. Men om vi tänker att Åland inklusive sina öar är 1500 kvadratkilometer så en sån yta har vi att förvalta i Östersjön och det är ett minimiestimat. Ålgräsängar är ju miljöer som domineras av en art, ålgräset Zostera marina. I norra Östersjön så växer den tillsammans med andra fröväxtarter och det är ovanligt. Alltså det är nästan bara i tropiska vatten man har 5-6 fröväxter i samma äng och den förekommer från cirka 2 meter ner till 5-6 meters djup, en sån här äng. Ålgräs är ju en indikatorart och dens djupgräns är en indikator på hur vattenmiljön mår. Och den har ju en väldigt rik fauna. Om man simmar genom en sån äng så ser man en massa små betande snäckor på bladen där simmar kräftdjur. Nålfiskar är väldigt karakteristiska för de här miljöerna. Förlorar vi ålgräs så förlorar vi också de här nålfiskarna. Sen finns det en väldigt rik fauna som vi inte ser, som finns inne i sedimentet bland rötterna. Eftersom det här är i motsats till tångbälten är det en tredimensionell miljö där också det som finns under sedimentytan är väldigt viktigt. Och där har vi massvis med arter. Nästan alla mjukbottenfaunaarter vi har i finska kustvatten så finns oftast inne i ålgräsängarnas rotsystem.
Jo, ålgräsängar förekommer ju sällan som stora enhetliga områden, även om man ser det framför sig som någonting sånt när man pratar om en äng. I havet är det väldigt vanligt att ängen har en fläckvis utbredning till exempel. I norra Östersjön kan de här största ängarna kanske bli 15-20 hektar stora, och i södra Östersjön långt större. Det här att den är en fläckvis förekomst betyder inte att den ska vara mindre värdefull att spara. Alltså den forskning vi har gjort där man undersöker betydelsen av hur sådana små fragment av ålgräs ser ut, hur de fungerar, vilken djur som lever i dem, visar ganska entydigt på faktiskt att små ålgräsfläckar eller bestånd har en precis lika stor roll som ett stort. Det är väldigt, väldigt viktigt att komma ihåg i förvaltning att även om vi har ett fläckvis förekomst, så den ska också bevaras. Den miljön som finns mellan de här vegetationsområdena som barsand, den hör till ålgräshabitatet. Sen talas det väldigt mycket om kustvegetationens roll för kolomsättning i havet. Ålgräser kan binda kol och på det sättet motverka eller åtminstone fördröja växthuseffekten. Så de är viktiga kolsänkor, de är viktiga för näringsomsättning och de är viktiga som filter mellan land och hav. Så att de gör en hel rad ekosystemtjänster för oss. Östersjön och ålgräshoten är tämligen väl dokumenterade och undersökta. Det är ju främst mänsklig påverkan som har gjort att de här miljöerna har stort sett försvunnit från många områden. Påväxt av mikroalger på bladen, de här växterna är ju helt beroende av solens ljus. Och börjar det växa alger på bladen så reduceras ljusmängden och kvaliteten av ljus. Planktonblomningar, samma sak. Det blir mörkare och grumligare i våra vatten. Siktdjupet här ändras från 9 meter till 5 meter sedan början av seklet, eller sedan början av 1900-talet. Och drivande algmattor är kanske den allra viktigaste faktorn i Åland och skärgårdshavet som kväver de här miljöerna helt enkelt. Nu, där är ett flertal saker som händer när vi förlorar ålgräsmiljöer. Alltså dels försvinner själva habitatet, så vi ändrar systemet så pass drastiskt att vi river all vegetation bort. Och kvar blir en bar botten, antingen lerbotten eller en sandbotten. Och som man förstår så ändrar ju då den fysiska miljön så pass mycket att här blir, som jag nämnde tidigare, de här grumlingseffekterna i leriga miljöer. Det finns ingen växtlighet mer som binder näringen, så den är på ett sätt fri, tillgänglig för andra snabbväxande alger, och så är man inne i en ganska ond cirkel. Sen förlorar vi ju all den artmångfald som är associerad till ålgräsängarna. Den är ju otroligt viktig för små ryggraslösa djur som i sin tur är jätteviktiga för små fisk som igen är viktig för större fisk. Och sådana trofiska kaskader har man kunnat visa i en del av Östersjöns ekosystem. Så att vi förlorar arterna, mångfalden och många av våra ekosystemtjänster som de här ängarna ger oss. Mänskliga ingrepp är ju är den största risken för de här miljöerna, och det har man ju sett att till exempel oftast får ålgräsängar ge vika för när det byggs nya marinor. Muddringsprojekt är ju sådana som direkt decimerar ålgräsängarna på många områden. Och en annan sak som är viktig att komma ihåg där också är att börjar vi förlora hemskt mycket ålgräs så finns det alltid ett tröskelvärde kring ungefär 10-20% täcknadsgrad. När vi har kommit så lågt så händer samma sak som i en skogsfragmentering. Alltså då upphör systemet att fungera så som ett ålgrässystem ska fungera. Och det här betyder att då kollapsar oftast artmångfald och tätheten av individer och så vidare. Och då är också miljön så öppen för annan störning att den har en stor risk att stryka med. Så att den här utbredningen är en viktig sak att beakta. En annan sak som är oerhört viktig i vårt norra Östersjöns unika system är att vi arbetar alltså med ålgräs som är genetiskt unikt för norra Östersjön. Och det betyder det att en hel äng kan vara en enda gammal klon som har vuxit där i 1000, 1200, 1300 år. Och det här är någonting som måste absolut beaktas i förvaltning. Vi jobbar alltså som om vi skulle jobba med gamla ekar till exempel, som kan bli hundratals år gamla. Får vi en oljeolycka i norra Östersjön så betyder det att en klon slås ut och den kan aldrig kolonisera det där stället på nytt. Här behövs nog mycket mer effektivare förvaltningsåtgärder. Ålgräs är ju inkluderat i en hel del program som rödlistad art ibland. Den finns inom naturaområden. Den ingår i vattendirektivet, men trots det
har inte forskarna fått kläm på varför vi förlorar den i så stor utsträckning varje år, så att uppenbarligen är skyddet inte riktigt effektivt. De ska nu åka ut och lägga ut en 100 meter lång linje som de lägger ut från stranden och ut mot havet, liksom vinkandet mot stranden. Och där är var 50 meter så finns det ett märke. Och sen kommer de att hoppa i vattnet och börja dyka från stranden och kolla var 50 meter, vad det växer där och vad som lever där. Och sen fortsätter de så långt ut tills vegetationen tar slut. Och det varierar, ibland dyker man hela 100 meter och ibland bara 10 meter om det är riktigt brant eller ungefär 30 meter är det vanligaste som vi har dykt. Men det har använts ganska mycket så här linjedykningar. Sen är det lite olika hur den information exakt man samlar in. Och så får man också information om på sätt och vis hur bottnen mår där liksom, eftersom man kan kolla att hur djupt ner klarar sig olika arter liksom. Vi kan säga någonting om hur grumligt det är eller hur bra förhållanden det är generellt för de här arterna. Och då kan man också följa med om det förändras om man gör det flera gånger liksom, efter varandra. Det finns ju väldigt många olika typer av smygbotten. Dels så har vi oftast på lite grundare områden så kan vi ha sandbottnar som runt tvärminne hangöområden så finns det mycket sandbottnar. Men så kan det finnas också alldeles mjuka lerbottnar. Så att vi ska komma ihåg att mjukbottnar överlag så är ju kanske världens mest utspridda habitat. Att ungefär 70% av vår glob täckt av hav och ungefär lika mycket så är mjukbottnar. Så också i Östersjön så är mjukbottnar väldigt, väldigt viktiga och väldigt utspridda. De så att säga styrs av hemskt olika faktorer. Om de är rätt grunda och sandiga till exempel, så de hålls ju sandiga på grund av att det finns mycket vågor och sånt som så att säga rensar dem hela tiden från fint material. Överlag de grundare bottnarna så är ju oftast också har ljus, och det betyder att man kan ha en primärproduktion, det vill säga alger eller olika typer av växter kan växa på de här bottnarna. Så att ofta till exempel där man har sjögräsängar så växer de ju i mjuka bottnar. Sen kan man å andra sidan ha lite djupare bottnar som är det här som inte får ljus. Och då betyder det att man inte har kanske så mycket vegetation som växer på de här bottnarna, för att de får inte helt enkelt inte riktigt med ljus. Oftast så blir det sådana bottnar som ackumulerar en massa organiskt material. Så att över tid så samlas det fint material som kommer ner från vattenmassan, från pelagialen, och landar på botten och används där då av de organismer som finns där. Det som kanske människor inte tänker på är ju det att man kanske har en väldigt enkel lerbottens yta, eller man har en sandyta, och så tycker man att ja, det ser ju fint ut så här, men man ser ju inte så mycket djur. Och poängen är ju den att de djur som finns där, de är ju nedgrävda i det här sedimentet. Lite som i en som vi dagmaskar i en kompost eller i en trädgård eller någonting. Vi har en massa maskar och musslor och kräftdjur och sånt som bökar omkring i sedimentet och det här. Och de uppfyller en jätteviktig roll i och med det att de det här på sätt och vis fungerar som så att säga havets eget reningsverk. Och sen är det ju förstås alla de här organismerna, så de är också viktiga för många fiskarter. Så de utgör liksom en del av den här näringskedjan. Många plattfiskar, flundran, äter bottenlevande djur, men också sen braxen och mört och sånt äter också. Om det är så att man inte har djur i de här bottnarna, så då finns det inte heller en syresättning av de här bottnarna, för att syre som vi har i vattnet så kommer inte ner in i de här bottnarna. Men om man har djur där så kommer de att syresätta sedimenten, och med det så kan de påverka en massa biogeokemiska processer, och de kan bland annat bidra till att binda näringsämnen. Vi har ju ett problem med övergödning i Östersjön, och det visar sig att då vi har de här organismerna där, ett friskt bottenfaunasamhälle, så bidrar de till att binda väldigt mycket näringsämnen.
Och det är ju någonting som plötsligt blir intressant då när man tänker på till exempel hur mycket det kostar att rena närsalter och näringsämnen från olika utsläpp. Så att om vi kan se till att vi har ett levande bottendjursamhälle till exempel, så bidrar de hemskt mycket som vi annars måste betala för. Och jag skulle säga att de är hotade av den orsaken att syrebristen till exempel är så utbredd. Vi har en yta som motsvarar ungefär mellan 40 och 70 000 kvadratkilometer, som alltså är betydligt större än Danmarks hela yta, som är mer eller mindre en ekologisk öken. Så att det är ett väldigt stort problem. Det där med syrebrist och övergödningens effekter, så ser man också kustnära på hemskt många ställen. Så att vi får till exempel det egentligen handlar om är att vi har en hög algproduktion på grund av övergödningen. Och när de här algerna ska brytas ner så brukar de syre. Och de förbrukar syre i den grad att det då blir syrebrist. Och det här, och det vet vi alla, om man ska sätta en plastpåse på huvudet så håller man inte andan så länge. Och den här övergödningsprocessen har pågått väldigt länge, och i praktiken så innebär det ju det att över tid så hade runnit ut mer och mer näringsämnen i havet, och det gynnar sån här algtillväxt. Och det är ju inte liksom nog med det, för att när man sen tänker på de här mjukbottnarna, så är det de som tar emot alla döda alger när algen har dött. I den här nedbrytningsprocessen så äts det syre. Sen när det finns mer syre så börjar metangas bildas. Och egentligen så blir det ett sånt här negativt kretslopp, för att det som händer med de där mjukbottnarna när de blir syrefria sen, först dör djurerna och sen börjar till exempel fosfor lakas ur. Det vet vi att när det blir syrebrist så lakas fosfor ur de här sedimenterna som annars skulle vara bundet där. Och när fosforn lakar ur, så det här är ju alltså godis för de här blågröna algblomningarna, för att de är fosforbegränsade. Och då får man i princip en situation där du får ännu mera blågröna algblomningar, och så sjunker de ner till botten och så blir det syrebrist, och så kan det lakas ur mer och mer av fosfor. Och då har vi då en sån här negativ eutrofieringscirkel. När man tänker på muddringsverksamheter och sånt här, så det har en massa komplicerade effekter. Det är inte bara det att man kanske tar bort någonting någonstans ifrån och muddrar bort det någonstans och lägger det någon annanstans, utan det är också sen en massa liksom påföljdseffekter av det. Till exempel det att vattnen blir grumliga och hur det påverkar de organismer som bor där, speciellt på havsbotten. Om vi utarmar de här bottnarna och den mångfald som vi har där, så det här så påverkar det hela systemet. Och vi vet att det oftast är så att det är kombinationen av olika, att det finns flera arter, flera organismgrupper som tillsammans sen är viktigare än vad de är liksom enskilt. Så de hänger ihop och har en sammanlagd positiv effekt på havets ekosystem. Men att sen vet vi också det att havet har en otrolig förmåga att återhämta sig. Så att om vi skrider till åtgärder och vi lyckas minska på närsaltsutsläppen, så är det också så att det här systemet kan återhämta sig väldigt snabbt. Och det som händer är ju det att först förbrukas det organiska material som finns där, som har förbrukat det där syret. Men sen när det liksom har brutits ner, och om inte kommer mera, så kommer syreförhållandena småningom att förbättras. Och sen när det kan förbättras, så kan det koloniseras av en massa organismer, som alltså bottenlevande djur. Och det här och då, sen i sin tur, så kan de försnabba den här processen med att hjälpa till att rena havet. Men att de här organismerna behöver ju hjälp för att kunna göra sitt jobb. Och skulle vi förstå det, att de också bidrar till att hjälpa oss, så skulle vi kunna förstå det, att det faktiskt kan spara pengar åt samhället, så skulle det vara ganska bra. Så nu har vi två dykare i vattnet, Sirja och Raisa, som gör en av de här linjerna där vi kollar vad det växer på olika avstånd från stranden och på olika djup på det här stället. Och så har vi båten som jag kommer ut med, som ställer bakgrunden, och där är Jannika nu som dykvakt. Tuollaisen luonnontilaisen runsaan rakkolevän vöyhykkeen tunnistaa siitä, että kun rannalta katselee tyynenä päivänä kohti vettä, niin rakkolevän vöyhyke jatkuu yhtenäisenä silmän kantamattomia siinä syvyyssuunnassa. Meillä on Itämeressä itse asiassa kolme eri rakkolevää lajia. Kaikki nämä lajit on sellaisia, että ne vaatii kovaa pohjaa, eli ne on tämmöisiä kovan kivikko- ja kalliopohjan
tunnusomaisia lajeja. Rakkoleväät toimivat tämmöisenä perustajalajina samalla tavalla kuin pohjoisessa havumetsissä havupuut muodostaa sen, jonka ympärille koko yhteisö tavalla tai toisella rakentuu, niin kivikkorannoilla rakkoleva on tämmöinen laji, jonka ympärille yhteisö rakentuu. Se on yksi niistä harvoista kivikkorantojen lajeista, joka on monivuotinen. Se on siis läsnä vuoden ympäri. Se muodostaa myös samalla vahvan kolmiulotteisen rakenteen, joka paitsi tarjoaa ravintokohteita monenlaisille eläimille, niin tarjoaa myös suojaa saalistajilta. Ja kun siellä on näitä monenlaisia selkärangattomia, myös niiden pedot, lähinnä kalat, tulee mielellään rakkolevävyöhykkeeseen. Pohjoinen Itämeri on rakkolevälle tämmöistä marginaalista levinneisyysaluetta, eli suolapitoisuus jo nykyisellään muodostaa rakkolevälle rajan Pohjanlahdella ja myöskin tuolla Suomenlahden itälaidassa. Skenaariot, jotka on Itämeren valuma-alueelle tehty, kertoo selkeästi sen, että sadanta tulee lisääntymään ja se tulee väistämättä aiheuttamaan suolapitoisuuden laskua Itämeressä ja nimenomaan pohjoisella Itämerellä. Ja tätä myötä ennustaisin, että rakkolevään levinneisyysrajat tulee siirtymään Itämerellä eteläänpäin tulevaisuudessa. Tyypillinen rehevöitymisen vaikutus rakkolevävyöhykkeeseen on se, että tuo vyöhyke harsuuntuu, sen alaraja siirtyy lähemmäksi pintaa just tämän valon vähenemisen vuoksi. Ja tämä, että vyöhykkeestä tulee pienialainen ja tähän pinnan lähelle keskittyvä, niin se tietysti altistaa tämän jäljellä olevan vyöhykkeen erilaisille luonnollisille häiriötekijöille, myrskyille, etenkin jään ja jään lähdön aiheuttamalle raavinnalle. Ja tällä tavoin tämmöinen pinnan lähellä oleva vyöhyke voi helposti tuhoutua luonnollisista syistä. Ja jos siellä syvemmällä ei ole enää sitä vyöhykettä, joka olisi säilynyt, niin silloin tämä rakkolevävyöhyke voi paikalta hävitä kokonaan. Ja tämä onkin se, mitä nykyisin havaitaan Suomen rannikkoalueella. Eli on hyvin paljon tämmöisiä silmin nähden rakkolevälle sopivia kovia kallio- ja kivikkopohjia, joista rakkoleva puuttuu. Suurimmat muutokset liittyy just tähän rehevöitymiseen ja siihen, että tämä rakkolevävyöhykkeen alaraja on noussut lähemmäksi pintaa. 50 vuodessa alaraja on siirtynyt 3 metriä ylöspäin. Nykyisin onkin ajateltu, että nimenomaan tämä alarajan sijainnin seuranta olisi yksi tärkeä tämmöinen rakkolevävyöhykkeen monitorointikeino. Siinä ei saa olla muita lajeja päällä niin paljon, että rakkoleva tukahtuu niiden alle. Eli jos siellä on paljon rihmamaisia leviä, niin silloin tämä rakkoleva ei saa enää valoa, ei pysty yhteyttämään. Se saattaa kärsiä myös ravinnepulasta. Mikään laji täällä Itämeressä ei vaikuttaisi olevan riippuvainen sen rakkolevään olemassaolosta. Mutta näillä paikoilla, joista rakkolevän vyöhyke puuttuu, niin selkärangattomien eläinten yhteisö on vähän lukuisempi ja se yhteisörakenne on erilainen. Siellä on enemmän näitä liejukotiloita, siellä on enemmän limakotiloita, kun taas sitten rakkolevällä tämä selkärankaisyhteisö muodostuu enemmän siiroista, katkoista ja myöskin leväkotiloista. Eli siellä on tämmöisiä rakenteellisia ja määrällisiä muutoksia selkärankaisyhteisössä. Ja tietysti voi ajatella, että tämä selkärankaisten määrä esimerkiksi heijastuu kalojen ravintotilanteeseen. Vi karterar de här vattnena här kring Bromar och Tenalla nu. Och informationen kommer att användas till när man gör upp en generalplan inom några år för hela Bromar och Tenallas strandremsa. Och vi provar ut hur man kan kartlägga de här vattnena och med vilka metoder och hur tätt man borde kolla vad det här växer. För att få en bild av undervattensnaturen. För tillfället har vi ganska bra information om naturen på land och vet allt möjligt om naturvärdena på land och kan ta hänsyn till dem i alla möjliga olika sammanhang. Men under vattnet så vet vi inte vad det finns, att det är
man ser ju det ofta som en blå yta så här. Och så vet man inte riktigt vad det finns där under. Men naturen där under varierar också jättemycket. Beroende på hur det bottensubstrat, om det är berg eller mjukbotten eller så här, så är det olika. Och i olika vikar ser det också jätteolika ut. Och på olika djup förstås, eftersom ljus är en begränsande faktor för vad som kan finnas var. Så nu håller vi på att kartlägga vad det finns här och om det finns några speciellt värdefulla biotoper någonstans som man kunde ta hänsyn till i planläggningen. Så att man kan bevara det som är fint som finns kvar här i vår skärgård. Rakkolevävyöhykkeen alapuolella rannalla kasvaa paikoittain punalevävyöhyke, joka muodostuu monivuotisista lajeista, kuten esimerkiksi haarukkalevä. Siellä on ruskehtavia lajeja, hyvin usein ihan kirkkaan punaisiakin levälajeja. Ja sitten tietysti paljon myös selkärangattomia eliöitä, eli simpukoita löytyy useampaakin lajia, kotiloita ja erilaisia leväsiiroja ja muita selkärangattomia. Punalevä kasvaa esimerkiksi Kotkantienolla jossain, olisiko se nyt 5-7 metriä, ja sitten Tvärminnessä voi vyöhyke olla jostain ehkä 4-10 metriin, koska siellä on kirkkaampi vesi ja paremmat olosuhteet leviölle kasvaa. Sitten taas kun tullaan Pohjalahteen ja pohjoiseen päin, niin siellä vesi ehkä vähän samentuu, niin siellä sitten voi olla taas matalampia syvyyksiä, missä ne levät kasvaa. Aika useinhan punalevävyöhykkeen joukossa on paljon sinisimpukoita, eli voi olla joskus vaikeaa sanoa, että onko se sinisimpukka yhteisö vai punalevä-yhteisö. Ja ehkä eliöstöltään rikkaimmat punalevävyöhykkeet on sellaisia, missä on paljon sinisimpukkaakin mukana. Rehevöityminen ja ilmastonmuutos on sellaisia uhkatekijöitä, mitkä selkeästi uhkaa punalevävyöhykettä ja sen lajeja, mutta myöskin monia muita eliöyhteisöjä täällä pohjoisella Itämerellä. Esimerkiksi rehevöityminen hän vaikuttaa siihen, miten sameita se vesi on. Että kun rehevöitymisen seurauksena vedessä on paljon planktonlevyä ja muitakin hiukkasia, niin valo siroaa vesipatsaassa, eli se ei ulotu niin syvälle kuin muuten. Ja sitten taas sen värisävy muuttuu, eli syvemmälle tulee vähemmän valoa ja se on eri väristä kuin normaalisti. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin ei ehkä levät voi kasvaa niin syvällä kuin ne muuten kasvaisi. Sen lisäksi sitten levien päällä voi kasvaa enemmän epifyyttileviä, eli semmoisia päällysleviä, useasti rihmamaisia. Ja ne sitten varjostaa myöskin niitä leviä, eli haittaa niiden elämää. Ja sitten sen lisäksi on semmoisia levälajeja, jotka lisääntyy esimerkiksi talvella, niin kuin haarukkalevä. Ja ne itiöt, mitä ne tuottaa talviaikaan, niin jos siellä on paljon rehevöitymisestä johtuvaa sedimentoitumista siinä pohjan päällä, niin ne itiöt ei voi kiinnittyä siihen kallioon, eli silloin ei tule uusia leviä sille alueelle. Ruoppaaminen ja sen ruoppausmassan läjittäminen, niin nehän voi vaikuttaa siihen, että minkälaiset olosuhteet punaleville esimerkiksi on jollain alueella. Et ruoppaaminen on vähän sama kuin rehevöityminen, eli pohjasta nousee hiukkasia vesipatsaaseen ja myöskin ravinteita, ja silloin on mahdollista, että vesi samenee ja levien elinolosuhteet heikkenee rannalla. Ilmastonmuutos taas, niin se voi esimerkiksi aiheuttaa sen, että Itämeri makeutuu. Ja se tarkoittaa sitä, että kun monet merenrannan lajit, ne on mereistä alkuperää, eli tuolta Atlantilta kotoisin, niin silloin, jos suolaisuus laskee kauhean alas, niin on mahdollista, että ne ei voikaan elää enää täällä. Et yleensä ensin niiden lisääntyminen häiriytyy ja sitten sen jälkeen aikuisetkaan yksilöt ei voi elää täällä. Ja se tarkoittaa sitä, että monet valtamerestä peräisin olevat lajit, kuten esimerkiksi rakkolevä ja haarukkalevä, niin ennen pitkään niiden levinneisyys ei todennäköisesti enää ulotu tänne Suomen rannikolle saakka. Ja tilalle tulee sitten erilaisia muita kasveja ja ehkä leviäkin. Punalevävyöhykkeessä, niin siellähän on paljon niitä selkärangattomia eläimiä, kuten esimerkiksi leväsiiroja ja erilaisia kotiloita ja kalanpoikasiakin liikkuu, eli varsinkin ne selkärangattomat, niin ne on monien kalalajien ravintoa. Ja sitten siellä on jonkun verran myöskin sinisimpukkaa paikotellen enemmänkin. Että sitten jos ilmastonmuutoksen seurauksena punalevät ja rakkolevä ja sinisimpukka täältä häviää, niin kyllähän se vaikuttaa monien lajien elinympäristöön ja sitten ravinnon käyttöön ja myöskin suojapaikkojen olemassaoloon. Eli kyllä varmaan tulee näissä eliöyhteisöissä tapahtumaan suuria muutoksia, jos nämä isokokoiset levät häviää täältä meidän rannikolta.
3D-kamerasystem som vi använder när vi filmar botten från båten. Och här finns då en display där man kan se vad det är som kameran ser på botten. Och själva kameran så finns inne i ett så här skyddande rör. Och det är alltså egentligen en helt vanlig övervakningskamera som då är vattentät. Och röret är där därför för att när man skickar ner den så händer det sig som så att den slår i en massa stenar och annat innan man märker att man har nått botten. Blåmusslan är Östersjöns en av de vanligaste organismerna som förekommer på klippiga botten. Och de förekommer i ofantliga mängder. Det kan finnas upp till 100 000 individer per kvadratmeter. Blåmusslan trivs i ytterskärgården främst och klippstränder huvudsakligen. Från vattenytan ner till ungefär 30 meters djup. Regionalt så förekommer blåmusslan längs hela den finska kusten egentligen. Förutom i norra delen av Bottenhavet och inte heller i östra finska viken, därför låg salthalt. Blåmusslans utbredning är sån att de större individerna förekommer längre ner därför för att vågkraften är mindre där. Att ju längre ner de kommer desto mindre är det vågkraft och desto större kan den växa till sig. Ju närmare ytan blåmusslan förekommer desto hårdare är kraften mot den och därför är det endast de små individerna som klarar sig. Blåmusslan bildar ett habitat för flera ryggradslösa djur i Östersjön och den vägen så kan de också förekomma på de här ganska stressfulla miljöerna som inte har egentligen några andra strukturer än blåmusslan. Den är flera arters primärföda, till exempel ejder, mört och flundra som linar sig på blåmusslor. Strömmingen äter blåmusslans yngel och siken har man kunnat påvisa äta mycket blåmusslor. Havsörningen äter igen ejder så att det blir ett lång näringsväv där blåmusslan på ett annat sätt är inblandad. En genomsnittsblåmussla på ungefär 2 cm så beräknas filtrera ungefär 2 liter vatten i timmen. Man har beräknat att hela Östersjöns vattenmängd filtreras genom blåmusslorna per år. Genom att blåmusslan filtrerar vatten så binder den näringsämnen från vattnet, plankton och också bakterier och organiskt material. På det viset så renar den vattnet. Och sen frigör den också näring till produktion av alger och plankton. Så man kan tänka sig att Östersjön kommer att bli ännu mer grumligare om blåmusslan försvinner. I Östersjön så är det största hotet nedgången salthalt. Om salthalten sjunker så då kommer också blåmusslan att försvinna. Det lever riktigt i randen av sitt utbredningsområde i Finland så det där är en liten också förändring i salthalten påverkar blåmusslans utbredning. Man har räknat med att det där om klimatförändringen pågår så har man räknat ut att Östersjön kan utsättas med upp till 50%. Så det betyder då det att här hos oss där det nu är ungefär 6 promille så sjunker salthalten ner till ungefär 3 promille och det betyder nog att blåmusslan kommer att vara försvunnen från våra vatten. Övergödning påverkar blåmusslan på det viset att den har svårt att fästa sig vid substrat som är övergödda. Men sen också på det viset att trådalger så bildar ofta täta mattor på de här blåmusslorna och den vägen så hindrar deras filtrering. Om blåmusslan eller dess habitat försvinner så kommer det att ha stora effekter på hela Östersjö-ekosystemet. I och med att den är så pass central för Östersjön så leder det till också att det får följverkningar på andra organismers utbredning och förekomst.
Vi vet fortfarande väldigt lite om vad som finns under ytan och hur allmänt de olika typerna av habitat förekommer. För att också kommande generationer ska kunna njuta av en levande kust och skärgård bör vi i förvaltningen av våra kustområden också beakta undervattensnaturen. Och för att det här ska vara möjligt behövs mer kunskap om naturen under havsytan.